Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag ta upp 10 stycken rädslor som folk faktiskt har. Alltså extrema fobier. Ni får se själva i videon. Är ni nya på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera och notifications button så ni inte missar någon rolig video här på kanalen. Och gå in och följ mig på Instagram där jag heter Valin Lea heter jag där. Dagens fråga kommer ifrån Algot Larsson och han undrar om jag har några syskon. Ja, jag har en syster som heter Anna och ja, så är det mig. Så att det var svaret på dagens fråga. Vill du hamna här på dagens shoutout så kommentera en intressant eller rolig eller spännande eller vad ni än vill veta om mig eller något annat, så kanske jag svarar på just den dagens fråga i en kommande video. Men nu hörni tycker jag att vi kör igång med dagens video på en gång. Vi kör igång med första punkten och jag vill bara säga att innan jag drar igång med videon så är det extrema namn på de här olika fobierna eller rädslorna. Så att ja, ni får ha överseende för ni vet ju att jag är sämst på uttal. Men i alla fall, den första punkten är en fobi eller en rädsla för navlar. Navlar generellt sett kanske inte är den trevligaste liksom kroppsdelen. En typ skrynklig, sluten öppning. Men de här människorna som är extremt rädda för navlar klarar inte ens av att se på sin egen navel. De vill inte ha något med navlar att göra överhuvudtaget. Ja, så det är ju rätt sjukt. Okej, nästa rädsla eller fobi är en fobi för påven. Dessa människor är helt vettskrämda för påven. Den gamla religiösa mannen påven. Den här fobin kallas för pappafobia. Och den kanske inte är den vanligaste runt om i världen, men det finns andra fobier som har med religiösa människor, en fobi för religiösa människor. Men just pappafobi är en fobi för påven. Okej hörni, den här fobin är riktigt sjuk. Den här handlar om att människor som är extremt rädda för långa ord. Och jag fattar inte riktigt själv, men de här människorna är så rädda för att jag antar kanske uttala eller läsa långa ord. Jag vet faktiskt inte. Har ni någon erfarenhet av det här, kommentera i så fall så kan vi sprida lite information i kommentarfältet. I alla fall, det som är det sjukaste med den här fobin är att namnet på den här fobin är typ det längsta ordet i världen. Det är hippo bla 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 bla. Alltså det är så sjukt, ni ser själva hur långt det är. Det här måste ju vara ett skämt. Att ha en sån här extrem rädsla eller en sorts fobi, det är ju inget trevligt att handskas med. Det är inget som man väljer själv, utan alla de här olika rädslorna eller fobierna ger ju ångestattacker och gör ju att livet inte blir lika enkelt att leva. Och nästa punkt handlar om att folk som är extremt rädda för att tvätta sig, duscha, helt enkelt bli rena. De föredrar att gå smutsiga mer än att de hoppar i badet till exempel. Den här fobin är mer vanlig hos kvinnor och barn. Om det gäller barn så växer de ofta ifrån det när de blir äldre. Men det är fortfarande en hel del kvinnor och män som har den här. Det är färre män än vad kvinnor. Men så sjukt att man inte, alltså vem älskar inte känslan av att vara ren? Typ krypa ner i sängen efter en lång dag och bara ha nyduschat sig och är ren. De är alltså livrädda för det här och det här ger dem liksom ångestattacker. Hur sjukt. Om du lider av hypnofobia så innebär det att du har en fobi för att somna och sova. De här människor är livrädda för att somna eller sova. Och jag fattar inte riktigt, är själva sömnen att de är rädda liksom vad som händer under sömnen, att de inte har kontroll? Eller är de rädda att de inte ska liksom vakna upp efter att de har somnat? I alla fall, den här fobin, rädslan, är ingenting trevligt och drabbar ju, eller det gör ju att livet blir extremt svårt för dem som lider av det. Ofta så sover de här personerna i korta stunder genom dagen, liksom absolut ingen djupsömn, och det här rubbar ju liksom hela livet. Livskvaliteten blir mycket sämre och livet blir riktigt, riktigt tufft. Tänk er själva och inte kunna sova ordentligt. Så fruktansvärt jobbigt. Den här fobin är rätt märklig, den kallas för geniofobia och det är en fobi som de människorna som lider av den här är vettskrämda för hakor. Alltså de är så rädda och
alltså jag vet inte om de känner, har någon sorts äcklad känsla i kroppen, och de får liksom ångest av att se på hakor. Har de en konversation så är det inget annat än den personens haka de kan titta på. Det är hakor som de människorna som lider av den här fobin speciellt ogillar, är spetsiga hakor, dubbelhakor, stora hakor. Det är mest liksom störande för dem med den här fobin. Förstå, så sjukt ändå. Okej, nästa rädsla har med solen att göra. Och de personerna som är rädda för sol och solljus. Det är alltså inte vampyrer vi pratar om, utan vanliga människor som är livrädda för sol och solljus. De som lider av den här fobin måste oftast ta stora mängder D-vitamin extra tillskott för att få i sig tillräckligt. Många kan ha den här fobin på grund av att de är rädda för liksom hudcancer och sånt, och då utvecklas det en fobi, och det vistas aldrig eller nästan aldrig i solljus. Alltså lever konstant i ett mörker. Förstå. Okej, den nästa rädslan som jag tror knappast är speciellt vanlig, men som faktiskt en del människor runt om i världen har, är rädslan för att ankor ska titta på en. Alltså de här människorna är livrädda, vettskrämda för att de ska stöta på en anka när de går kanske en promenad eller var som helst. Alltså, och att de här ankorna ska liksom titta och granska personen i fråga. Personerna får ofta svettningar, börjar stamma, alltså hjärtattacker, typ så här ångestattacker. Inte hjärtattacker såklart, men ångestattacker, och de har svårt att svälja ner saliven. Alltså de får stor ångest och det blir en liksom traumatisk upplevelse om de känner att en anka tittar på dem. De som människorna som lever i de här extrema rädslorna har till och med gått så långt att de till och med inte vill gå utanför huset för att de är rädda för att stöta på en anka. Punkt nummer 9 tror jag är faktiskt ganska som vanlig ändå. Det handlar om mobiltelefonen. Att de är extremt rädda för att tappa sin telefon, att få slut batteri på telefonen, att få liksom icke-nätverk på telefonen. Den här fobin kallas för nomofobia, tror jag, något sånt. Och alltså de är allt som har med att telefonen att göra, det är deras käraste ägodel. Och jag tror att det här kan vara rätt vanligt. Så jag kanske inte har en extrem liksom fobi så, men visst känner man lite panik om typ så här, det är slutström på telefonen. Alltså jag tror nog att den här fobin eller rädslan är relativt vanlig. Eller vad tror ni? Kommentera. Är det någon där ute som ni känner som har den här sortens fobi eller extrem känsla, eller ja, vad ska man säga, närhet, vill ha närhet i sin telefon, så kommentera det. Och vi har kommit till den sista punkten, och här tänkte jag nämna faktiskt två stycken olika fobier. Den första är panafobia, och den fobin måste ju vara den värsta av dem alla. Alltså det är när de har fobi för allt. De är rädda för precis allt. Alltså de har panik och ängsliga och ångest och lever i typ ett hårvete. De är alltså rädda för allt. För att huset ska falla sönder, för att de ska typ sluta andas, för att det ska komma in någon, för att lampan ska sprängas, alltså typ. De är rädda för allt. Alla scenarion finns om och om i huvudet. Förstår ni att leva ett sånt liv? Ofta så kan den här panafobien leda till att man utvecklar en annan sorts fobi som kallas för, jag tror det var fobofobia. Den fobin är en fobi för att få fobier. Alltså man är rädd att få fobier. Förstår ni? Så att allt det här, alltså det blir som ett psykiskt tillstånd. Ofta så kan ju de här fobierna leda till ett mer mentalt tillstånd. Alltså då är man ju undersökt av läkare och man har fått det lite mer, inte bara att man är lite rädd eller har en sorts fobi, utan då har det gått så långt tills man är mentalt sjuk och kan inte leva ett vanligt liv utan mediciner. Så att det var alltså mina 10 stycken helt sjuka fobier och rädslor som människor faktiskt lider av runt om i världen. Så att vi får vara tacksamma om vi inte har någon märklig eller att vi har milda rädslor eller fobier, så får vi faktiskt vara tacksamma för det. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Gillar ni den här videon så ge mig jättegärna en tumme upp. Om ni vill ha en del 2 så kommentera det. I alla fall, ta hand om er och ta vara på dagen. Carpe diem, you live only once, YOLO. Vi ses snart i en ny video. Puss på er, hejdå.